Jag ska berätta lite om helvetet, vad Bibeln säger om denna fruktansvärda plats och uppenbarelser som jag fått i drömmar ifrån Gud om helvetet. Det är inte säkert att jag kommer ihåg allting nu, men jag tar upp det som jag kommer på medan jag gör denna videon. Vi kan ju börja med att ta upp det att Satan är guden av denna världen. Den är hans händer. I andra Korintierbrevet 4:4 står det: ty den här tidsålderns gud, det vill säga Satan, har förblindat de otroende sinnen så att de inte ser ljuset som strålar ut från evangeliet om Kristi härlighet, han som är Guds avbild. Det är därför så få vill välja att följa Jesus, för att Satan får dem att tänka på annat. Satan får folk att vilja leva i synd och inte för Jesus. Satan är frestaren. Som det står i Matteus 4:3. När Satan frestade Jesus, där står det: då kom frestaren fram och sa det till honom, det vill säga Jesus: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Och han är otroligt smart. Och han är, som det står i Johannes 8:44, lugnens fader. För när han talar lugn talar han av sitt eget. Ty han är en lugnare, jag lugnens fader. Jag ska inte prata så mycket mer om Satan i denna videon, men jag vill tala om det att han är guden av denna världen. Och han finns överallt i den här världen just nu. Och vilseleder folk. Attackerar kristna som då vill följa Jesus. Men han är samtidigt i helvetet. Satan och hans demoner, det är mer fruktansvärda krafter än vad vi kan ana, har Jesus talat om till mig i en dröm. Alltså, det är så de har så mycket makt och det är så fruktansvärt så att det inte är klokt. Så att det Satan gör just nu, förutom att vara här på jorden och lura folk och fresta folk och så vidare och följa kristna etc., det är att låta folk brinna i elden i helvetet, eller helt enkelt tortera folk med egen hand. För det är inte eld överallt i helvetet ännu, utan i helvetet just nu så brinner det på vissa ställen, ja. Men Satan och hans demoner brinner inte. De torterar folk eller låter folk brinna. Så att det finns folk som brinner. Det är som när Jesus berättade om den rika mannen och Lazarus. Ja, jag ska läsa det. Så får ni höra att det finns folk som brinner där redan nu. Jesus sa i Lukas 16:19-31: det var en rik man som klädde sig i purpur och fint linne och levde var dag i glädje och fest. Men vid hans port låg en fattig man som hette Lazarus, full av sår. Han längtade efter att få äta sig mätt på det som föll från den rika mannens bord. Ja, hundarna kom och slickade hans sår. Så dog den fattiga och fördes av änglarna till platsen vid Abrahams sida. Även den rike dog och begravdes. När han plågades i helvetet lyfte han blicken och fick se Abraham långt borta och Lazarus hos honom.
Då ropade han: Fader Abraham, förbarma dig över mig och skicka Lazarus att doppa fingerspetsen i vatten för att svalka min tunga, ty jag plågas i denna eld. Men Abraham svarade: Mitt barn, kom ihåg att du fick ut ditt goda medan du levde, under det att Lazarus fick ut det onda. Nu får han tröst och du plåga. Och till allt detta kommer att det är en stor gapande klyfta mellan oss och er, för att det som vill gå över härifrån till er inte ska kunna det, och för att inte heller någon därifrån ska kunna komma över till oss. Den rika mannen sade: Då ber jag dig, fader, att du skickar honom till min fars hus för att varna mina fem bröder, så att inte de också kommer till detta pinorum. Men Abraham sade: De har Mose och profeterna, de ska de lyssna till. Nej, fader Abraham, svarade han, men om någon kommer till dem från de döda omvänder de sig. Abraham sade till honom: Lyssnade inte till Mose och profeterna, kommer det inte heller att bli övertygade ens om någon uppstår från de döda. Så här får vi alltså veta det, att en del av att vara i helvetet är att man får se alla har det bra som kom till himlen, och man vet i sitt hjärta att man kunde varit där och haft det bra om man bara gick den rätta vägen och följde Gud. Så det är en del av plågan, att få se alla ha det bra medan man själv plågas. Och just nu är det som sagt så att Satan och hans demoner plågar folk i helvetet. Men i framtiden så kommer det bli en domstol. Dels för alla kristna, Kristi domstol, men det är bara för dem som blir frälsta. Men den stora vita tronen som den här bilden representerar, där kommer alla som dog utan Jesus vara. De kommer alltså, om man dör nu hamnar man i helvetet. Och då kommer man bli torterad av Satan eller brinna i elden där. Men sen i framtiden så kommer det då bli den stora vita tronen. Så alla i helvetet som redan har varit där och plågats mer än vad man kan tänka sig kommer stå framför Jesus och dömas. Och jag kan läsa om den slutliga domen i Uppenbarelseboken 20:11-15. Det här är om den stora vita tronen. Och jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel, och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg de döda, både stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades, och ännu en bok öppnades, Livets bok. Och de döda blev dömda efter sina gärningar, efter vad som stod skrivet i böckerna. Och havet gav igen de döda som fanns i det. Och döden och helvetet, det vill säga de som var i helvetet, gav igen de döda som fanns i dem. Och det kallas den andra döden när man dör och hamnar i helvetet. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden. Alltså det är den andra döden då. Men man kan ju säga att det redan börjar när man dör och hamnar i helvetet. Och plågas, då är själen död, om man kallar det så. Man lever men bara i plåga. Och sista versen: om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Och då kommer alla, inklusive djävulen och hans demoner, också kastas i eldsjön och brinna i all evighet. Denna bild representerar Satan själv, frästaren, djävulen, Lucifer, bedragaren, lugnens fader, vad du än vill kalla honom. Han kommer brinna, och jag undrar om inte han kommer få det värsta straffet av alla som har existerat, som kommer vara i
i Älvsjön. Det kommer vara enormt i alla fall, så mycket jag är säker. Och i Uppenbarelseboken 20:10 står det: och djävulen som hade bedragit dem kastades i sjön av eld och svavel, det vill säga Älvsjön, där också vilddjuret och den falske profeten är. Och det ska plågas dag och natt i evigheternas evigheter. Och där inkluderas givetvis alla människor som valde att inte följa Jesus. En vers som beskriver hur fruktansvärt det kommer vara i Älvsjön, man kan även kalla det helvetet, det är Uppenbarelseboken 14:11. Röken från deras plåga stiger upp i evigheternas evigheter. De har ingen ro eller vila, vare sig dag eller natt. Så ligger det till. Och liksom det kommer vara maskar i helvetet som inte ens dör. För ingen i helvetet dör. Man brinner och brinner och brinner, och det tar aldrig slut. Innan jag läser den versen när Jesus berättar om helvetet, en av de verserna när han pratar om det, så vill jag bara tala om att på domens dag, när alla då kommer stå framför den vita stora tronen och veta att de kommer kastas i Älvsjön, så kommer de darra av skräck värre än om de var här på jorden och visste att de skulle bli torterade på det värsta brutala sättet man kan bli. Så att det säger ju hur fruktansvärt helvetet är. Och jag vill säga det att när man dör hamnar man i helvetet om man inte har Jesus i sitt liv. Senare i framtiden blir det den stora vita tronen. Man döms för allting. Straffet blir värre och man kastas i Älvsjön. Men helvetet har ju också kastats ner i Älvsjön. Så man kan fortfarande säga att helvetet är för alltid. För att Jesus själv gör det. Jag ska läsa ett utdrag ifrån när Jesus pratar i Markus evangeliet om detta. Jag ska inte läsa alla verserna, men jag läser 9:43-44. Och om din hand förleder dig, det vill säga om din hand gör så att du syndar, så hugg av den. Det är bättre för dig att gå in i livet stympad än att ha båda händerna kvar och komma till helvetet, till elden som aldrig slocknar, där deras mask inte dör och elden inte släcks. Så där sa Jesus själv att helvetet aldrig tar slut. För han nämnde ordet specifikt helvetet, om att elden där kommer aldrig släckas. Min farmor som inte trodde på Jesus, som när hon var i 80-90 års åldern, jag minns inte, för några år sedan, så fick hon blodförgiftning och hamnade på sjukhus. Hon hamnade på dödsbädden. Och jag fick höra om det och tänkte, jag tror det var precis innan eller precis efter jag hade gett mitt liv till Jesus. Så jag åkte ner till Skåne för att berätta till henne om Jesus. Och det skedde ett mirakel. Jag bad till Jesus om en bekräftelse, att om farmor har hört mig, snälla ge en bekräftelse att hon har gjort det. Och i sjukhuset, andra dagen jag var där i 2 dagar innan jag åkte hem, så hon hade inte pratat på en vecka. Hon hade inte sagt ett ord. När hon kunde inte prata. Men ändå så fick hon nu ut namnet Jesus med enorm kraft dessutom, när hon låg där. Och det vet jag idag att det, och det trodde jag då, men idag vet jag att det var en bekräftelse från Jesus. Som det står i Filipperbrevet 4:13: jag kan göra allt i Kristus som stärker mig. Så Jesus gav henne kraft för att hon gav sitt liv till Jesus på dödsbädden. Och senare så fick jag en dröm att jag skulle tillrättavisa min faster som är präst. Som inte pratade
med min farmor på dödsbädden och så om Jesus. Och det var ju hennes jobb egentligen att göra, och inte jag. Jag hade ingen kontakt med min farmor. Jag åkte bara dit när jag hörde att hon låg på dödsbädden. Och då i drömmen så fick jag höra det som jag då skulle skriva i brevet till min faster. Att pratade du om Jesus till Inga-Lill, som man hette då, på dödsbädden? För nu gjorde jag det, jag gjorde ditt jobb. Och hon fann Jesus och är nu i himlen. Och hade hon inte gett sitt liv till Jesus, så hade hon ju brunnit i helvetet i all evighet. Någonting sånt, jag kommer inte ihåg de exakta orden, men någonting sånt var det jag drömde för några år sedan, som jag då skickade ett brev till min faster. Och där fick jag ju då veta att min farmor, som var otroende, skulle brunnit i helvetet i all evighet om hon dog utan Jesus. Och sen, efter jag har gett mitt liv till Jesus, och det har gått perioder ibland när jag har varit väldigt olydig, och då har jag fått varningar i drömmar från Jesus att om jag dör nu så kommer jag brinna i helvetet i all evighet. Och senaste gången jag fick en dröm om det, så fick jag reda på i drömmen att jag kommer då, om jag dör nu, så kommer jag brinna i över 3000 grader i all evighet. Och den varmaste elden här på jorden, typ som lava och så vidare, ligger på 1200 grader. Så det är extremt varmt. Det är därför folk kommer darra värre på domens dag, som vet att de kommer bli kastade i eldsjön, än om de var här på jorden och visste att de skulle bli torterade. För att det går inte att jämföra. Så att det finns en vers i Bibeln som jag ska läsa. Det står om att folk kommer kastas ut i mörkret. Och det är som det står i Matteus 25:30, när Jesus pratar i en liknelse om talenterna. Det säger han: kasta ut den odugliga tjänaren i mörkret här utanför. Där ska man gråta och skära tänder. Och en liknande grej kan vi läsa som Jesus sa i Lukas 13:28. Där ska ni gråta och skära tänder när ni ser Abraham, Isak och Jakob och alla profeterna vara i Guds rike medan ni själva är utdrivna. Så innan jag går vidare så vill jag bara säga det här. Står det också då att de som är i helvetet kommer få se de som klarade att komma till himlen ha det bra medan de själva är utdrivna. Och vissa tror då att vissa kommer brinna, och vissa kommer bara vara i totalt mörker och inte brinna. Men som jag berättade om min farmor, och som inte var, om hon inte blev troende och gav sitt liv till Jesus, så skulle hon brunnit i helvetet. Och jag som har funnit Jesus då, och som har varit olydig i perioder, har fått drömmar om att jag då kommer brinna i helvetet om jag dör. Så det spelar ingen roll om man dör som kristen eller icke-kristen. Dör man så kommer man brinna i helvetet. Och det är precis det som det stod i Uppenbarelseboken 2015. Om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Alltså, det gäller alla. Om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Men det kommer fortfarande vara totalt mörker där. Man kommer bara se andra brinna och sin egna kropp brinna. Man kommer vara i totalt mörker, men man kommer kunna se den andra sidan, himlen om man kallar det så. Och där de har det bra då, när man själv inte får vara med. Och medan man är i eldsjön som aldrig tar slut, och man brinner och brinner och gråter och skär tänder. En del av, förutom att man då känner den enorma plågan, så kommer man
även känna plågan förutom av själva elden, så kommer man känna plågan av allt ont man har gjort i sitt liv. Eller allt som man borde gjort som man inte gjorde. Som också var ont gjort, om man kallar det så. Så om man har sårat folk på vilket sätt som helst, spelar ingen roll, så kommer man känna liksom vad den personen kände. Allt gott man har gjort i livet, det kommer inte Gud ihåg liksom. Han kommer ju ihåg, för han vet allt, men han bryr sig inte om det. Så du får ingen belöning när du är i helvetet. Utan det är enbart nivåer av plåga när man är i helvetet. Och så du kommer känna all smärta du har orsakat andra och så vidare. Och kanske dig själv. Om du till exempel missbrukade någonting så och mådde bra då, fast på ett falskt sätt. Det står ju om det att alla drogmissbrukare till exempel kommer hamna i eldsjön. I Uppenbarelseboken 21:8 står det. Men de fega, det vill säga de kristna som inte spred ordet, som inte stod upp för Jesus, de otroende och de skändliga, mördarna, de otuktiga, trollkararna, det är folk som tog droger. Avgudadyrkarna, det är till exempel muslimer, och alla lugnare ska få sin del i sjön som brinner av eld och svavel. Detta är den andra döden. Så att man kommer då, det jag skulle säga det är om någon har missbrukat då, eller festat mycket och levt ett njutbart liv, så kommer man känna det tvärtom. Till exempel om du var ute och festade mycket och söp och allt möjligt och mådde 1000% bra, så kommer du i helvetet må 1000% tvärtom dåligt av det, av de sakerna du gjorde som var fel. Och som sagt, om du till exempel slog någon, så kommer du få känna den personens smärta och sorg. Och Gud kommer i all evighet, och detta måste vara otroligt jobbigt och fruktansvärt, att höra Guds fredes röst tala till dig personligen i all evighet. Du ska inte, och så vidare, när det gäller synder du har begått. Gud kommer alltså låta dig få höra alla synder du har gjort i ditt liv som du då inte skulle gjort, och att du inte skulle gjort dem då, i all evighet. Så det är bara ett fruktansvärt straff det. Så du bör verkligen vara rädd för att hamna i helvetet, för dit vill man inte hamna. Och var inte rädd för någon människa, var inte rädd för någon demon, var inte rädd för Satan. Om du bara få ta del av den heliga anden, kärlekens ande och styrkans ande, och du lyder Jesus bud, så är du på väg till paradiset, och du behöver då inte frukta någon. Det som Jesus själv sa i Matteus 10:28, och frukta inte för dem som dödar kroppen men inte har makt att döda själen, utan frukta mer honom som kan fördärva både själ och kropp i helvetet. Det vill säga, frukta Gud. Och helvetet blir större och större hela tiden, för att fler och fler hamnar folk där hela tiden. I Jesaja 5:14 står det: därför ökar dödsriket, det vill säga helvetet, sitt begär och spärrar upp sitt gap utan gräns. Stadens främsta måste fara dit ner och tillsammans med de larmande och bullrande skaror som jublar där inne. Och i andra Thessalonikerbrevet 1:7-9,
Där står det. Detta är då om liksom på domens dag och så, alltså precis innan själva domen och sånt sker. Och det sker när Herren Jesus kommer från himlen och uppenbarar sig med sina mäktiga änglar i flammande eld och straffar dem som inte vill veta av Gud och de som inte lyder vår Herre Jesu evangelium. Dessa skall bli straffade med evigt fördärv, bort från Herrens ansikte och hans härlighet och makt. Så jag läser igen Uppenbarelseboken 20:15. Om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Och lever du i synd, om du inte lyder Jesus, så kommer du inte bli räddad. I Romarbrevet 6:23 står det: ty syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus vår Herre. Men bara för att det är en gåva så betyder inte det att vi inte behöver göra något själva. Vi måste ju lyda Jesus, annars så kommer vi inte bli räddade. Så enkelt är det. Johannes 3:36, där står det: den som tror på sonen har evigt liv. Den som inte lyder sonen ska inte se livet, utan Guds vrede blir kvar över honom. Så Gud är inte bara en Gud av kärlek och nåd, utan även av vrede och bestraffning. Så att det är ju som jag läste i Matteus 25:30, kasta ut den odugliga tjänaren, det vill säga han som inte lyder Gud, i mörkret här utanför. Där ska man gråta och skära tänder. Så att det är i all evighet så brinner man i helvetet. Och i Romarbrevet 2:6-8 står det: Gud ska ge var och en efter hans gärningar evigt liv åt dem som uthålligt gör ditt goda och söker härlighet, ära och odödlighet, men vrede och dom åt dem som söker sitt eget och inte lyder sanningen utan orättfärdigheten. Och här är också ett bevis på att helvetet är för evigt. Eller eldsjön, eller vad du vill kalla det. Matteus 25:41. Där säger Jesus, detta är på domens dag, han kommer säga detta: sedan ska han säga till dem som står på den vänstra sidan: gå bort ifrån mig, ni förbannade, till den eviga elden som är beredd åt djävulen och hans änglar. Och i Matteus 25:46 säger Jesus, det är också på domens dag: och dessa, det vill säga de orättfärdiga, ska gå bort till evigt straff, men de rättfärdiga till evigt liv. Vad är en orättfärdig? Jo, en person som inte lyder Jesus. Men det finns en bra vers, eller två verser om orättfärdiga personer som jag vill läsa. Och det är första Korinthierbrevet 6:9-10. Där står det specifikt då: vet ni inte att inga orättfärdiga ska få ärva Guds rike? Bedra inte er själva, varken otuktiga eller avgudadyrkare, varken äktenskapsbrytare eller det som utövar homosexualitet eller det som låter sig utnyttjas för sådant, varken tjuvar eller giriga, varken drinkare, förtalare eller utsugare ska ärva Guds rike. Och i Johannes uppenbarelse då, uppenbarelseboken 21:8 läste jag ju förut: men de fega, de otroende och de skändliga mördarna, de otuktiga trollkarlarna, avgudadyrkarna och alla lugnare ska få sin del i sjön som brinner av eld och svavel. Detta är den andra döden. Så att det finns bara två destinationer efter detta liv: himlen, Guds paradis, eller helvetet. I himlen kommer du ha det hur bra som helst. Du kommer inte ha någon sorg, inte någon plåga. Det kommer inte finnas någon död.
Allt kommer vara hur bra som helst. Du kommer få dricka av livets vatten och äta jättegod mat när du vill. Du kommer få ha ditt egna hus i himlen som Jesus har förberett åt dig. Och du kommer skratta och känna Jesus glädje och kärlek. Men i helvetet kommer du bara känna hans vrede. Du kommer känna skam, evigt förakt och skam, och skämmas över att du inte ville följa Jesus. De på denna jorden som just nu tycker det är löjligt med folk som följer Jesus, det är för att djävulen har ingett dem tankarna i det folket. De är förlorade om de inte liksom finner sanningen. För det finns inget coolare än att följa Jesus. För han är Gud. Han är A och O, begynnelsen och änden. Han är skaparen. Satan själv är bara en liten blomma. Han ser ut som en liten oskyldig blomma om man jämför med Guds frede. Så att vill man följa konungarnas konung och herrarnas herre, så följer man Jesus och då kommer man till himlen. Så var smart, mina vänner. Följ Jesus och lyd hans bud. För om du inte lyder honom så kommer du inte se livet. Hebreerbrevet 5:9 står det. Och när Jesus hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom. Ingen lydnad, ingen himmel. Så enkelt är det. Så lyd Jesus eller brinn i helvetet. Jesus välsigne er alla.